Han stack hem direkt alltså. Nej, han är weak. Nej, han är weak. Fram och klappa. Ja, man måste ju klappa hunden. Petter dog. Alla sätt så är det jävligt nära. Ett då du tog med två steg. Men resten var ju... Ja, game två. Han var med 3-1 mot med man. Sista killen som han nästan har vunnit. Alltså, men han klappar sig ut. Alltså. Nästan skjuter ingen hare. Nej, det gör inte det. Det var väldigt mycket fat finger från er båda. Det gjorde så många missen puts. Ja, men det är det kylan. Alltså ni kan ju sluta med coachingen för han är ju där inne och ser inte. Han ser igenom fönstret. Så de kör direkt tror jag. Ja, det gör han. Ja, det är match. Ja, just det. Oj. Just det, starta setet också. Vem? Start set. Oj. Se vem på vänster sida nu då? Är Kojo. Det är en Kojo. Oj, den lummiga man automatiskt. Sug. Har blivit birrig automatiskt. Sonic. Sonic. Känner du av vad spelar kört alltså? Ja. Så 0-0. Snake kör nu, han kör ju Cloud. Ja, han kör ju Cloud, ja. Men gärna. Det är en färg vi kör på, den spelar väldigt stor. Alla är likadana på Cloud. Trailer hits. Nice backer. Det var nice ändå, alltså. Jag fick en F-smash som inte dödade. Jag kände av nu. Ja, vi sa det. Vi sa det. Första killen går till... En som låg på 90 eller något. 80-90. Oh, nice back air! Du hade väl död på ett match. Ja, jag tänkte också det. Jag har inte känt av det nu. Men du känner inte nu för något för dig. Nej. Du känner inte... Honest karaktär. Alltså... Leaf Shield är så störande. Ja, uppen. Cloud. Ja. Uppen är frame 6. Eller frame 7. Ja, just det. Smash frame 7. Ja, den finishing touch. Ja, den frame 14. Ja, han gjorde nog ett bra val att sälja Cloud här. Ja, jag tror det är bra. Åh. Hej. Hans Cloud är bra. Åh, oj. Hur kom den där? Den är bra. Hur hamnar vi i den här situationen? Jesus. BAM! Oh. Det är det kunde tagit Suicide här samtidigt tagit. Åh! Oh. Oh. Call out! Med call out. Åh! Oj! Det måste ha missat på. Ja, det var nog fair. Om vi har mer på kollet. RuneScape manen är fucking... Tjena. Max Lill. Simon Ryan. Big damage. Let's go, free damage. Let's go, free damage. Let's go, crispy. What? Börjar känns det svårt. Jag ska ta kapparna. Finns det? Om inte sett så var det galet bra sätt. Ja. Unconfirmed. Den dödade inte riktigt. Åh. Oh, farligt. Han gick och hämtade kaffe. Det hejar inte på folk här i kommentarer. Det är många mjukis här. Han sprang.
Oj, han försökte nog gå på en mix-up. Han sprang in hans sköld och typ en sekund. Åh, oh, nej. Ja, jag tror det. Jag tror han ville kolla ut någonting på Simon Schuck, men Simon blev inte Schuck. Han spelade RuneScape halva sitt liv. He's prepared for this moment. Ja, Wilderness. Snake PKR. Alltså Snake. Kallar man byta ikon på dem? Ja, det får vi göra. Vänta, 1-0 till Kinginhofer. Och så kör vi Snake här. So. Ja, det var exakt så som jag trodde. Jag skulle gå i den här matchen. Han ser ju någon konstig stream nu. Vad sa du? Kolla att han streamer till en bättre än CEOs just alltså, har vi med tittare? Jag antar att kvaliteten är puls. Bättre fungerande stream. Vad sa du? Alltså stream center blå väska. Blå väskan? Ja, allt med streamen. Datan också? Ja. Okej. Okay. Nej, det ska vara här under den väskan. Den här väskan. Okej. Okay. Right. Låt det bra för din internet. Hur är den här matchupen nu? Liksom? Ja, aha, du. Jag kan croucha under lemmas. Ja. Oh! Det är så jobbigt. Ja. Jag fattar inte riktigt hur man ska gå ut ur den också. Ja, man kan typ inte. Simon spelar jävligt grymt. Det är den största turneringen. Okej. Ja. På ett bra tag i alla fall. Två här sidan. Då mötte han först ju. Vad sa du? Då mötte han först. Greppe. Greppe och sen Morgan. Och sen Morgan och sen nu. Ja, han har fått en winners. Ja, winners sämst. Okej. Ja, den där borta. Jaha, okej. Okay. Den har ingen låda eller något. Okej. Okay. Sjukt i den. Ja. Det är bra. Åh! Oh! Ja, nästa är jag! Åh, oh, nej. Surt. Don't mind. Max cursen. Ja, men det var ju sån här jobbigt skratt. Lidande skratt. Scream in agony. Oj. Tog nästan. Där kan jag dump it. Han drog den klassiken. Don't mind. Det är en viriklassiker. Att han actually fick den. Oh my god. Han är så nöjd. Han var inte redo. Timmes så nöjd. Kväll och skål. Han behöver lägga en liten effekt på den stoppen. Stod på 0%. Aj. Bra att du säger det här. Jag tror alla att det är du som skadar dig själv. Ja, det är redan skadad. Tummen alltså inte, inte mentalt. Eller pekning. Bra start från Kinginhofer. Ja, någonting som kan få en ur cypher. Ja, det är downen i så fall. Ja, men alla förmodligen fair också. Eller fair kanske. Ja, han sprängde sig själv. Det är vi pratade om. Snakes spränger sig själva. Fiskar för en grab. Ah. Där kör jag på.
vänta på att... Hur länge är... Vi ska trycka på knappar. Hur länge är C4-en? En minut 30 sekunder tror jag. Eller tills den sprängs. Ja, är det så det. Länge? 37! Bara! Men vänta. C4-en är inte nog på den här vanliga granaterna. Aha! De tror jag 7 eller 8 typ. Ja. Men C4-en då? Det vet jag inte. Det måste vara under en minut. 37 eller något. Han nu sprängde stället när vi pratade om. Var det han som sprängde den eller var det? Han sprängde den. Okej, okay, lika igen. Nice F-smash. Nice F-smash, ja. Crouching as well. Low profile on the levels. Va? Han fick inte grabben. Sen fick han en svart invincibility. Back here to back here. Är det Down Smash som är min egen absolut starkaste option om man får sig? Nej, det tror jag inte. Jag vet att den är jävligt stark. Men... Det är nog Up Tilt som är starkast. Ja, det är sant. Down Smash är inte så stark. Ja, oh, Arigat Klipper. Ha då. Yes. Lycka till imorgon. Ha det bra. Biri sa idag att han inte ska spela någon mer Sonic, men... Vem vet? Man vet aldrig med Biri. Sonic, i alla fall för now. Ha det! Nice duck! Okay, call out. Han har sett den på sig, va? Ja, där då. Oj! Snyggt ledge trapping så. Varför var det inte... Var inte absolut skjuta? Nej, 160. 160. 160. Men F-tilt ska vara true. F-tilt är väl true från 145? Jag tror det. Jag brukar se den i alla fall. Var det F-tilt var bättre i det läget än att gå för att bli misstå? Ja, fast han hade fått en early kill. Eller early, early. Bara early på 100. Jag undrar vad jag menar, att du har F-tilt bakat. Ja. Det är riktigt men det finns ingenting som heter optimal play, Johan. Vad sa du? Det finns ingenting som heter optimal play. Det är bara en myt. Jag tror att vi kan spela optimalt. Vem spelar optimalt? Jag. Jag är optimal med mina F-smash. Det är du faktiskt. Det är han inte. Nej. Han fingrar bara den för... Jag tror att jag dödar med den också. Typ 2-20 fick jag det sådana. Men jag dör inte av den då. Det är inte så hårt spanning man kan få på dig. Nej, det är ju det. Åh, aj! För en hard weed. Fick en hard punch istället. Det var gamet mot Marvin som försökte ha med många upptills men fick aldrig in den. Så det vågade han med. Hard commit. Klosa ut stocket. Åh! Oh! Det är så jämnt nu. Sista. Kom igen. Oh my god. Nu vågar ingen gå in. Såg ni sen när den fulen skakade sig innan han gick att smärta? Hur då? Ja, vad får jag göra? Ah, nej! Aj! Homing. Okej. 2-1. 2-1. 3-3. Nej. Simon dog första. Oh fan. Han körde Cloud. Ja, just det. Inte med i matchen alltså. Pågen är på. Två pojkar som kan säga nice back here. Vi är top 2 commentators. Jag får ju säga anime moment också. Wow, DBC! Oh. Wombo combo. Vad stelt det att höra sin egna röst på den här tiden. Alltid jobbigt att höra sin egna röst. Oj! Han lever. Okay. Man skriver som en press från Färg. Okej.
Ja, bra press. Synd att han inte träffade. Bara tyst igen, halv minut i sin max. Du har fan inte backer, så det är ju... Ja, det kommer snart. Jag kommer där. Simma i backen. Det var nice när man dör. Momentum. Det blir lite fullbara med varje sin eller kyrka och bil. Det kommer många musa. Det första alltid. Det var bra. Det är också confirmed. Vad var det downer ja, till? Ja, fast han rullade in i den. Han blev inte träffad av någonting. Var det downer till alltid? Oh, han träffade som downer. Men han sköld. Ja, så här rullade han in. Ja, han kanske släppte själv. Ja, okej. Han var inte redo. Jag tror det i alla fall. Downer har väl ingen landing-läge. Det är möjligt, men det såg ut som han inte var i sköld. Let's go. Vi får inte heja här. Båda är Trollhättan pojkar nu. Båda är Trollhättan. Vi hejar på båda. Vi kör den heja. Kör Jocken! Aj! Fy fan. Den är bra. Man kan röra sig. Hur killar man vill. Taxi. That's a statement. Oh! Många explosioner. He's feeling like a god right now. Han är för rädd för den. Det skadar honom. Kan man slå den? Ja, alltså om man slår den så blir den inaktiv i några halvsekunder eller någonting. Så beror på ens momentum typ. Den är mitt i spagetti nu alltså. Oh, upp dit. Ingen vågar riktigt gå in på... Pasta in the arms. Svänger långa mot. Svänger till sina långa ben. Okej. Han är för rädd för det. Gud, det var lite för sämre att trycka. Nu kommer de. Nej. Vad är det där för smash? Det var down smash var det. Aha. Jag tänkte, det var rull. F-tryck, han skulle ju ha dödat där eller? Ja, han borde på 145 plus. Och han var 143. Ja, nice back here. Eller jag menar, nice back here. Vi höjade inte på någon här. Jag vet inte väl med att han delayar sin option lite grann så hade jag ändå ett typ av true eller? Det blir inte true då. Man kan ju göra det. Nej, men det är... Jag fattar ju men jag vill inte... Han vill jag vill inte lyssna. Jag var inte sönt. Han vill inte prata med dig. Prata inte med dig. Oh, wow. Fan vad du är mogen då. Skoja. Jämn match. BM och snacka skit när du lyssnar ut. Det ska han göra. Fan vilka jämna games. Mm-hmm. Jag får det så många jämna games den här turneringen. Jag får sina fang utan honom. Ja det är 2.35k. Legit, gör det. Ja, det börjar skölda mycket. Han har inga hopp. Nice back here, ja. Får vi se. Nej, han har fortfarande. Jag vill se en sidgott på er sovlägg till aktivt. Åh, där hände han aktivt. Han var inte redo. Nej. Nej, det är så vanligt. Han har sidgott på våran. Han har sidgott på våran. Nice. Måste döda. Okej. Då är den inte nice. Mycket fiske nu. Nice backer! 2-2! Ja, farligt hemskt. Så många game 10. Nej, vårt var bara game 4 för jag sög.
Äkta nollen. Jag har lite kaffe kvar i munnen. Jag har lite kaffe kvar. Hörde du, jag har lite kaffe i munnen. Det var drag i kaffet. Hörde du det här? Fy fan mycket drag i det här kaffet. Fy fan, idag var det drag i kaffe. Det är drag i kaffe. Bästa min. Norrländsk. Riktigt bra reverse aerial rush backward aerial. Nice reverse aerial rush backwards aerial. Town. Stad och stad, eller town and city. Hur säger man det på svenska? By och stad. Ja, town är väl inte by. Village är by. Ja, i alla fall tillbaka till gamet. Village är by. De två står och petar på varandra från avstånd. Oh, bra start. Oj, från Biri. Oj, väldigt bra start av Biri. 70%. Mycket damage. Under 10 sekunder. Här går ju en closer eller choker. Det är på vilket spel vi pratar om. Jag hade velat höra Grimms. Ja, men vart det? Man hör ju there. There. Det var missing på tap smash garanterat. Det är de man brukar vinna med det. Snart var han down throw coming. Oj. När dödar up tilt egentligen på Snake? På en Snake? Nu dödar jag up tilt. Tror du? Ja. Utan tvekan. Han är ju... Fick. What? Hon missade den. Hon har däckat den. Nice up tilt. Kan han racka damage? Men han dör. Fortfarande tält i stock. Men skölden börjar bli lite. Det är lite svårt att nå BB. BB. Han fiskar. Det är bra. Gör honom lite rädd. Får lite mix-up med Raftron. Ja. Där så kan det bra. Team spelar bra nu. Oj. Nu drar han ut stocket på en 100% lead. 107%. Det är lite bättre på att undvika Megamans grejer. Tar vi lära sig. Kolla på den jobbig. Den är väldigt jobbig. Åh! Det verkar gå. Det var mycket damage för... Med Eldritch Mig. Nu är det jämnt. Han tar ut stocken. Nice backer på 80% va? Ja, nice backer, måste man säga. Oj, nu är... Nu smobar han. Ja, han börjar leker, känna han bara sig. Tim börjar bli nervös. Men vem blir inte nervös? Wow. Det var den stiliga hunken. Det är piece of honk. Honk. Tjena, han knappt är röd. Bara granaten. Nu är det går han snart om i presenter. Oj. Det var en full kill. Han bara gick in helt plötsligt. Han höjde, ökade växeln. Grymt spelat. Bra spelat, gubbar. Vilket sätt. Så vi trycker stopp. Stopp sätt, ja. Det var en del projektiv. Det var från båda. Båda var kastade.